Jag heter Anna-Karin Jarenius. Jag jobbar som mångspråksbibliotekarie på Lidingö stadsbibliotek. Jag jobbar som bibliotekarie ungefär 12 år. DIK kom till min utbildning när jag läste till bibliotekarie och presenterade sig. Och jag tyckte det lät som ett jättebra alternativ eftersom de bevakar min yrkeskategori. Jag har pratat med både medlemsjour och ombudsmän och alltid fått väldigt bra råd och tips. Man kan också se på hemsidan. Det finns bra rapporter och artiklar som ger mig mer information och mer förståelse för min yrkeskategori. Det är oerhört viktigt för mig att vara fackligt ansluten och särskilt då DIK, eftersom DIK är ett fackförbund som för mig som bibliotekarie driver frågor och lyfter frågor på en samhällsnivå. Det är lätt att försvinna i ett stort fackförbund, men jag känner inte att vi gör det här i DIK. Om man är medlem i DIK så har man stor möjlighet till hjälp av medlemsjourer, ombudsmän. Man får också tillgång till ett stort nätverk av bibliotekarier. Man har också möjlighet att fortbilda sig i olika fackliga frågor. Och tillgång till mycket information, artiklar och rapporter som rör bibliotekariernas yrkessituation. Du ska gå med i DIK för att det är ett fackförbund som brinner för de frågor som vi bibliotekarier brinner för. Som har stor kunskap om vår arbetssituation och du kommer få den hjälp du behöver.